Okej. Vi har påbörjat semestern alldeles för tidigt som ni märkte. Jag tycker vi är illojala mot spelsätt. Vi har varit lojala hela året. Men det här är, det är ett bottenna att man gör på sådana saker liksom. Vi har ett talande exempel på slutet när vår back kommer upp och klackar bollen i anfallsriktningen. Vi har ett kantspel som är obefintligt försvarsmässigt. Den andra gången de är rättvända i försvarsspelet, det är vi avspark. Vi borde fan inte vara på rätt sida. Jag tycker det är beklämmande rent ut sagt att se hur vi tar oss an en sån här match. En sån här match gäller för oss pengar i placeringspengar. Det gäller ett antal hundratusen. Jag fattar inte. Det är bättre man stannar hemma i sån här tillfällen om man inte vill spela fotboll. Man spelar fotboll för man tycker det är roligt. Vi gör en otroligt dålig, illojal insats idag. Och det har jag aldrig behövt säga om det här laget. Aldrig. Det är första gången. Det finns två spelare, eller en och en halv finns det. Carlos Grete på mitten tycker jag jobbar på ett sätt som är superrättarmässigt. Jag tycker Martin Claesson till det 10-15 minuter kvar gör en okej insats. Övriga ska glömma detta så fort som möjligt förhoppningsvis. Men ändå minnas hur jävligt det kan vara. Oerhört dåligt. Oerhört missnöjd är jag. Sen får jag gratulera Varberg som klarade kontraktet. Och det tycker jag är roligt. Och jag ska inte säga någonting utan jag tycker de gör en bra match. Och de visar mycket mer mod och de visar inställning i hela den här biten. Så att det är som sagt var alltid trevligt att möta Varberg med fina spelare och ledare och hela den biten. Men vi själva kan avsluta. Så är det. Nästa Jörgen. Ja, jag är ju såklart otroligt nöjd med vår insats. I ett pressat läge när vi måste ta poäng. Hård motvind emot det första halvlek som också gör det att det inte... Så enkelt egentligen, men vi har hela tiden fart på kanterna kan man säga och där går vi loss med den hela matchen och både med Diakalle och Hussan som är farliga och ett bra anfallsspel också med bland en Sima. Så det är väl det som man tycker vi har, om jag säger att jag har haft en höst utan, många matcher med utan bra anfallsspel så visar vi klassen idag lite och det var otroligt roligt för oss och skönt avstånd även inför nästa år. Det ser vi klara någon vecka innan serien slutar och sen målsättningen innan var att vi skulle förbättra förra års positioner, det bästa Varberg har gjort i Superettan någonsin. Så det är ju helt underbart helt enkelt. Skön känsla och roligt att få göra mycket mål för publiken också. Vad säger du om Kalle då? Har du sett han bättre? Han lyckas med allt. Ja, det gjorde han. Han var jättebra och jag vet inte vad han bättre. Han har kvalitet, Kalle, som är otroliga. Men i sina bästa stunder så är han en toppspelare den här serien, absolut. Så det är bara att inför nästa år få till fler såna här ögonblick kan man säga. För då är han otroligt rolig att se på publiken och bra. Jag tycker även Hossan på andra sidan gör en fantastisk match. Men, ja, ger deras ytterbackar fullt jobb kan man säga. Plus att de är effektiva och spelar fram varandra. Och det var helt otroligt. Ja, skoj att se. Rolig fotboll. Hur känns det att kunna spravlatta här nu i sista omgången? Skön känsla. Man är, så länge inte man är helt klar så är, man sover skönare kan säga. Men ja, i natt kommer jag sova många timmar för det har varit lite si och så sista veckan. Vad ställer du för lag mot? Vi är fullt kör. Det bästa vi har såklart. Vi vill uppåt i tabellen. Vi plockar placeringar och pengar till klubben. Och det är också ett avstånd. När man får chans att spela mot ett av topplagen i serien så vill man ju... Ja, det är där vi ska vara. Kanske få en svag, jag hoppas vi nästa år. Så att, vi har chansen att ta det som en nivå där vi ska se om vi kan hålla den klassen som har lag gör. Gör vi det så tycker jag det visar vi. Kan vi spela på UCIs nivå då kanske vi kan vara med i toppen nästa år också. Vi ska höja oss ytterligare. Det lät inte som du hade gjort Chile sympatier. Jag har mycket vänner och släkt där ute men på plan så är det, vill jag väldigt gärna slå. Okej, okay. Tack så mycket. Tack. Det var.